Det är något som har ont att igenom det när vi liksom försöker säga vad vi har gjort. Och nu så har vi med en hemlig gäst. Precis. Från Spetsbergen. Ja. Du får presentera dig snabbt. Sofia Bergner heter jag. Förskolechef på Djurgårdsskolan Spetsbergen. Ja. Och vi pratar lite om hur vi kan hitta en relation till cykel i Djurgårdsskolan. Ja, exakt. Det projektet som vi i huvudsak jobbar med har ju en målgrupp då som är barn i åldrarna 5-12 år. Men vår absoluta övertygelse är att ju tidigare man kan få barnen att fastna på cykel eller åtminstone testa cykel under bra och rimliga omständigheter, desto bättre är. Så därför så har vi lekt lite grann med tanken om hur det skulle vara att bygga någon vi kallar det för pump track eller teknikbana, en kortare variant, och placera den vid ett ur- och skurdagis och sen ställa dit några balanscyklar och bara se lite grann vad som händer om det i bästa fall blir ett lyckat projekt. Så tänker vi. Och Sofia, hur ser du att det här skulle passa in i ur- och skurverksamheten? Jag tror det skulle passa in otroligt bra. Ett till redskap för rörelse och motorikträning och en möjlighet ser jag ju också att börja cykla tidigt och som vi kan cykla med hela dagarna. Jag tror att det skulle fungera superbra. Ja, och alltså, om man säger så här, jag som då förälder, som nu är ett tag sedan jag hade varit på förskolan, men alltså, vad är för risker här? Kommer de inte slå sig? Eller vad, liksom? Jag tror att det är ganska små risker på en, liksom, en ordninggjord bana med små springcyklar eller balanscyklar. Det är inte så stor. Inte som, jag ser inte som en stora risker med hjälm och så. Och de eventuella sakerna som händer tror jag är liksom inom rimligheten, lite skrubbsår och så. Det är alltså barns rätt till skrubbsår? Ja, skulle jag säga. Mm. Ja, det är inte direkt några hastigheter nej, att prata om, men det är ingen fallhöjd. Och de kommer självklart att ha hjälm och de här balanscyklarna är ju väldigt okomplicerade så det kräver inte att personal har någon särskild mekanisk koll på hur man justerar växlar och bromsar, utan det är nog ganska självgående. Mm. Om man då i grunden har en bana som är byggd på rätt sätt. Bra, och du åker dit imorgon så kanske vi får på lite mera. Så är det. Jag åker dit imorgon och tittar om det här, om det finns tillräckliga möjligheter att bygga någonting. Mm. Och sen kanske det i bästa fall blir någonting när snön är borta. Ja. Så är vi igång. Kanske kan bli något litet bildbevis på Facebook. Ja, exakt. Ja. Bra, men då kör vi. Det gör vi. Nästa onsdag. Mm. Ja. Hej. Mm.